du tycker att många delar under ett och samma tema blir otydligt, eller om du tycker att det är visuellt lite tråkigt, kan du dela upp det med en etikett. Etiketten kan bestå av text, men du kan också lägga till en bild. Bilden laddar du upp på samma sätt som man annars laddar upp bilder. Och den här kan du flytta på samma sätt som textetiketten.